Välkomna allihopa till en ny episod på kanalen. Idag ska vi ta en titt på mina Weekend League-belöningar som jag fått från min senaste Weekend League. Som ni ser så hamnade vi på alltså guld 1 och vi får alltså 50 000 coins och 200k packs. Det var riktigt frustrerande för jag hamnade på 28 vinster och man behöver alltså 29 vinster, alltså en match till. Om jag hade vunnit så hade jag hamnat på elite. Så jag missar elite precis, om man säger så. Jag tycker att vi öppnar dessa 100k-packs med en gång utan att snacka. Så vi kör och hoppas på att vi får kanske någonting bra. Det är medelstor fler. Ska vi se Marquisio? Oh, det där kunde ha varit nice om det var Marquisio. Han kanske var i och för sig en walkout. Men Verratti är alltid nice. Vad kan Verratti gå för, typ 10 000? Nej. Han har gått ner i pris. Runt 6 000 skulle jag tro. Ja, vi har kommit till det sista 100k-packet. Vi öppnar det med en gång. Medelstor flare igen. Kan vi få något bra? Nej, Papadopoulos. Socrates, 84 rated. Ja, det var inte de bästa 100k-packsen som man kunde få. Kanske det kan finnas en Kanté här. Nej. Åh, Bellerin, såg jag. Det är nice. Han kan jag använda i min squad nu, för jag ville ha en ny högerback. Jag ska ta och visa er mitt nya lag också. Jag sålde mitt gamla lag på grund av att jag inte nådde elit. Jag blev lite irriterad. Jag behövde en match för att nå elit och så blev jag lite irriterad. Jag bara, nej, nu räcker det. Så här, mina damer och herrar, ser mitt lag ut. Jag sålde Lewandowski, jag sålde Royce och jag sålde Vidal. Müller behöll jag, som var på camp-positionen i min klubb. Så han är kvar. Men jag sålde dessa tre spelare och så köpte vi in Zlatan för 410 000. Och ni kanske säger, ja men det är Christian, det är hur mycket som helst. Och jag vet det, men det är Zlatan. Snälla någon, han är ju typ bäst i hela världen. Bäst i spelet, bäst på allt. Bäst bara överlag. Ja, med de coinser vi hade över skaffade jag Ribéry. Han var jättebillig, 25 000. Han har väldigt hög dribbling, jag gillar det. Jag gillar att man är snabb där på kanten, alltså med fötterna menar jag. Inte snabbhet i sig som pace. Så jag tänkte prova honom. Jag har ju Douglas Costa i för sig om jag skulle vilja spela någon på den kanten där. Men jag tänkte prova Ribéry och se hur han spelar för mig. Sen köpte jag in Renato Sanchez för att han var billigare än Vidal. Och så har jag köpt in Rooney då. Vad kostade han? 25 kanske? 23 000. Och så har vi Yaya Touré. Och så la jag precis in Bellerin här som vi packade precis. Och även min favoritmålvakt köpte vi in. Peter Cech. Han har varit helt fantastisk för mig. Och sen har vi Koscielny här som är bara en dödlig mittback på 78 i pace. Och så har jag Anchor kort på honom. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men det gör att han får pace, defending och physical. Alltså han är riktigt dödlig. Så jag har förtroende för det här laget. Och ja, för Zlatan också. Det är ju han som ska lyfta laget på sina axlar. Så jag tänkte, vi spelar en online match. Och så hoppas jag att vi kan få några mål här med Zlatan eller så. Eller med detta laget i alla fall. Ska vi se vad det här går för. Kolla, han här använder också Kanté. Han är väldigt bra i spelet, Kanté alltså. Kom igen, jag hoppas Zlatan kan göra mål. Jag har bara spelat två matcher med Zlatan. Jag tror jag gjorde ett mål och en assist med honom under dessa matcher. Ska vi se här. Den här killen är inte att leka med. Han är bra. Men han missade det där. Var nära att han gjorde mål med en gång. Ajajaj, han skillar i straffområdet. Jobbigt för mig. Och så har vi Cech där. Som är helt fantastisk. Jag älskar Cech. Zlatan, 40 yards. Om han gör drömmål här kommer jag skrika som en galning. Klockan är typ 12 här. Åh, Zlatan! Han var nära på ett mål. Jag ser om man kan nicka här near post. Zlatan! Han vinner nickduellerna i alla fall. Behöver mål bara, Zlatan. Åh! Ja, jag tror det! Come on, Jaja! Åh, nära det är! Varför tar det så lång tid för dig att passa, Sanchez? Kolla nu vad du gjorde. Det där är helt Sanchez fel. Varför jag tryckte pass. Kolla på Cech, han är bäst i hela världen. Och så skott. Ja men sluta plinga på Twitter. Jag tycker vi dominerar men jag har inte fått några mål. Kan vi inte få något nu? Renato Sanchez. Skjut. Ja men Joe Hart. Sluta. Ja men snälla någon Joe Hart. Sluta nu. Så bra är du inte. FIFA, det räcker. Vad har ni gjort med Joe Hart?
Zlatan, så ska det se ut Zlatan! Bara nöta honom där på near post. Vilket fusk alltså. Ja, Zlatan, gå Zlatan, gå Zlatan. Skott fint. Gå, gå, gå. Och så skjuter bort Zlatan till Mkhitaryan. Mkhitaryan till Zlatan. Det var inte alls till Zlatan, Mkhitaryan. Om du hade gjort det hade det kanske slutat annorlunda. Men det är lugnt, Rooney har bollen. Rooney spelar fint. Fint, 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 fint. Zlatan till Rooney. Rooney, skojar du med mig? Jag har ju Müller där i mitt förra lag. Han satte typ massa sådana lägen. Jag förväntar att du också gör det nu, Rooney. Ja, men nu är det här inte bra. Snälla, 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 var inte sådana EA. Oh, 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 oh. Nej, nej, snälla, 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 snälla. Check! Ja, men nu får han världens billigaste mål. Vi har släppt in mina damer och herrar. Åh, så nice försvar. Jag vet inte vem det var, men han räddade mig. Matchen tar alltså slut. Det blir alltså 1-1. Jag tyckte vi borde vunnit, men Rooney missade sin chans där. Han kunde ha gjort ett mål där. Vi hade bättre lägen, tycker jag. Jag vill också informera att jag inte kommer spela nästa Weekend League, så ni kommer inte få en liknande video som den här till nästa vecka. På grund av det, det kommer inte vara så att jag spelar varenda Weekend League. Jag vill spela Weekend League någon gång bara för att jag vill försöka nå elit. Det är det jag vill nå, det är liksom mitt mål. Jag vill kunna nå elit och öppna det där Team of the Week. Det vill jag jättegärna göra. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Vill ni se den förra episoden, är det bara att gå upp, är det här? Ja, här uppe på den här sidan och klicka på det utropstecket, så tar det er till den förra episoden. Då hoppas jag att vi syns i några av mina andra videos på min kanal. Arigatou allihopa.